sidst 2 mesterskaber og 1 pokaltitel. Mine damer og herrer, Ronja Fy, giv en stor hånd til Pierre Bengtsson! Ja, du har fået lov til at sige farvel til FCK-fans det her. Hvordan var det? Jamen, det var mange følelser. Det var... Det, jeg ved ikke, det skal komme nu, men det var specielt. Og det er dejligt at få så mange positive ord herfra. Så det er en god afslutning her. Det er specielt. Hvor meget betyder de her fans for dig? Jamen, selvfølgelig betyder det rigtig meget. De har alltid backat upp alla och de har givit riktigt god stötte selvfølgelig, så det ska det bli vid med. Och du kan så inte spela kampen i aften här, så du har alltså allerede spelat din sista kamp här. Hvordan är det så att bli hyllad här i pausen? Ja, det är riktigt fett selvfølgelig. Man märker när man sitter sån här också vid sidorna i dig och hur goda det är till att ge den goda stämning här, så det är speciellt. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.